Oskar Sten, premiärdags på Hovet, din första match i AIK, hur känns det? Ja, det känns roligt att serien börjar nu. Känns som vi har fått nog av träningsmatcherna och det ska bli roligt med lite allvar. För de AIK som inte känner igen dig, vem är du? Ja, och jag är från Sollentuna ursprungligen då. Sen har jag spelat ute i landet på olika ställen i sammanlagt 8 år då. Så det ska bli roligt att komma tillbaka till Stockholm och spela igen. Vad är det för typ av spelare? Ja, jag är forward, vanligt, oftast center har jag varit då. Och sen jag är ganska liten men ganska allround egentligen. Det är seriepremiär. Du är ju en av dem som har elitserierutin. Kan du hjälpa det här laget som är relativt orutinerat på något sätt? Ja, det är väl ett par stycken som har varit i elitserien och sådär. Det är självklart att det kanske är lite lättare att komma in i det då, men jag tror att många av de andra kommer komma in i det fort också. Så vi får hoppas att vi får en bra start då, och alla vänjer sig med tempot och de skillnaderna som finns i. Vad är det för skillnader? Ja, det är väl att alla kanske är lite skickligare, det är lite mer uppstyrt och sådär, men annars är det inte så farligt mycket skillnad. Alla i vårt lag som inte har spelat är väl lika starka och lika snabba på skridskorna, så det är ingen skillnad så direkt tror jag. Du var inne på det tidigare, men en lång försäsong är till ända och nu går man in i seriesystemet. Berätta om en sammanfattning om försäsongen först. Ja, vi har väl tränat ganska mycket och så har vi spelat mycket matcher också, så vi har varit ganska slitna ofta, men vi har ju spelat mycket jämna matcher, men har åkt dit med udda målet ofta, så vi får hoppas att vi kan bli lite vassare och göra lite mer mål då. Vi har inte gjort så jättemycket mål på försäsongen, men om vi kan göra det då, så om målvakterna fortsätter spela lika bra som de har gjort, så tror jag vi kan bli farliga. Linköping, vad vet du om dem? Ja, de är väl ett duktigt lag. Jag vet inte exakt vilka som har försvunnit och vilka som har kommit, men de brukar väl komma med ett bra lag liksom, så de kommer säkert vara heta imorgon. Du kommer för första gången i AIK-tröjan skrina in på HVC inför fullsatta läktare. Vad har du för känslor inför det? Ja, det ska bli roligt. Jag har hört att publiken ska vara bra, så det ska bli jätteroligt. Jag spelade här i fjol då, när Djurgården hade fullt, så det blir ett jäkla tryck. Så vi får hoppas att det blir likadant imorgon då, som jag minns det från i fjol.